igen. Fredrik här från Team Underdogs. Vi har fått hem massa roliga grejer till teamet, till kanalen. Och jag tänkte göra en unboxing-video på det. Jag har aldrig gjort det förut, så ni får lite överseende med hur den här kommer gå till. Så vi hugger in. Vi börjar med den lilla. Wow, vad prylar. Jajamän, var ska vi börja? Nu är det så här att vi har ju velat förbättra kvaliteten för tittarnas skull väldigt länge. Jag har kört med 2 stycken GoPro-kameror som ser ut så här. GoPro Season 4 tror de här heter. De har funkat klockrent. De är smidiga som sagt, sätta på kepsen, ha på stativ med sig ut, bära runt och använda till de flesta filmerna vi har gjort. Men vi har köpt en bättre kamera. Och till det så har man fått en mössa. Och vi har köpt ett bättre minneskort till den här kameran. Och det är så här den ser ut. GoPro Hero 7 Black. Jag tror att den här kommer lyfta kvaliteten på våra filmer något fruktansvärt. För de här är ju några år tillbaks. De har inte samma kvalitet i bild och ljudupptagning. Så den här ser vi fram emot jäkligt mycket att använda här nu framöver. Det vi också har köpt hem för att kunna avancera fisket lite grann. Dels från isen. Nu när vi ska ut och ismeta så har vi köpt hem en Deeper. Och sådana här har vi haft länge. Vi har kollat på dem, vi har känt på dem, men vi har inte beställt hem dem. Men nu har vi köpt den till slut och det ska bli riktigt kul att lära känna den här. Se vad den har att ge. Framförallt från isfisket. För jag tror att det kommer ge en hel del att kunna se hur bottenstrukturer och liknande grejer ser ut. Så till det har vi köpt en sån här väska. Eller sånt skydd. För att inte ska hamna i kyla och vatten, och den är smidig med att man kan ha den här powerbanken i så att du laddar hela tiden. För att när det är kallt ute och telefonen, min iPhone då som är lite känslig, den tappar batteri väldigt fort när det är kallt. Så det här kommer bli klockrent att köra med de här grejerna. Så då. Nästa låda. Vad kan detta vara? Är det någon som har en aning? Gå dit ner nu på en gång. Kommentera vad du tror att det här är för något. Ta och öppnar. Jajamän, då ska vi se. Papper. Kan vi mera papper? Viktigt papper. Se till att spara sen. Här har vi det. Kolla, kolla, kolla. Inplastat. Så, var det någon som kunde gissa rätt att det var ett fiskespö? Jag tror det. Det var ganska uppenbart. Det här är ett Avo Garcia Pro Max. Det är upp till 15 till 45 gram. 6,6 fot. Det är ett spinspö som jag kommer använda mig av till abborrfisket. Med en väldigt skön och enkel multirulle som jag har sett fram emot att få börja använda, eller kommer börja använda nu i vår. Och ni vill se ett bra klipp där dels John från teamet använder sig utav ett exakt sånt här spö, en sån här kombo, och använder hårdbeten som går i ytan till abborre, så finns det i våran kanal.
Så kika gärna in det, så får du lite mer hum om vad vi ska använda det här spöet till. Och jag har sett fram emot det jättemycket att få att skaffa mig ett sånt här spö. Jag har tidigare kört med ett lite lättare spö som är mer för jiggfiske. Och det är lite mjukare i toppen. Och mycket svårare att dra de typen av beten för abborre. Och framförallt den här kasten, det är lite bättre kastvikt på den här också. Så det ser vi fram emot att börja använda. Och som sagt, det här är första gången jag gör en sån här unboxing-video. Uppskattar du den, tumma gärna upp den. För det betyder väldigt mycket för mig och framförallt att du visar att det är det här ni kanske vill se. Kommentera gärna där nere vad du tycker om videon. Om ni vill se någonting annat som vi packar upp eller köper in. Om inte annat så håll ögonen öppna, så kommer det snart upp ett till ismeterpass som vi ska be oss ut på nu på söndag. Då är det tävling igen. Så prenumererar du inte på kanalen, klicka gärna på prenumerationsknappen, för det uppskattar vi. Och skitfiske på dig framöver. Tja!